The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till... Oh! Jag råkade slå bort den. Jag råkade slå bort min son. Välkomna till Fullcraft, där allting kan hända. Vad tusan hamnade den då? Det är någonting här som gör att jag får FPS-lag. Jag vet inte vad det är. Vi ska se om vi kan hitta den här. Här har vi mer kycklingar. Och där inne ännu mer kycklingar. Jag hittar kycklingar överallt. Det här, jag sitter och experimenterar lite hur vi ska bygga vår bas. Men jag får inte riktigt till hur vi ska ha den. Ser ni det? Där är den. Där hade vi den. Den är här borta. Då ska vi se. Har vi någon torch? Där. Då ska vi se. Så. Där. Smack. Spanko. Då ska vi se. I förra avsnittet så berättade jag inte om den här. Vi ska göra det. Jag ska bara sätta dit den här. Så. Där har vi 500G. 600? Ja, det blir det ju. Den här. Jag såg ett avsnitt av Iskald. Jo, Iskald var det. Där han hade gjort en maskin som... så vi får... Oj. Vi länkar pickaxen, den, till den. Sen lägger vi in pickaxen i den här. Vad den nu gör är att den kommer hacka det här blocket. Den kommer åka upp i den här. Och där kan ni se att det är mörkt ute. Den kommer åka upp i den här, ner i den här. Och det här är en... det här ska inte vara där. Det här är en block placer. Jag tror att vi får stänga av den. Active wind signal. Den här ska dock vara igång. För det känns som det kommer suga i massor med saker från de här kycklingarna. Men den här åker in här, placerar ut ett nytt block och den här hackar den. Och då blir det så här. Och anledningen till att vi har det så här, det är för att vi vill uppgradera vår pickaxe. Och då kan vi gå in och titta på pickaxen här. Och nu ser ni XP, den ökar hela tiden tills vi kommer till 153-600. Så det är precis vad den är till för. Det är en sån, en uppgradering. Och den funkar till, om man lägger in en spade här, så kör man dirt här. Och anledningen till att ha en kista där och en sån där är att den här ska kunna plocka upp den. Fast nu... Jo, de åker ju dit upp direkt. Den sugs inte in i den här. Och har du dirt så åker den in i den här, den åker ner i den här och så liksom cirkulerar den så istället för pickaxe som åker upp dit. Och den funkar till jättemycket annat. Men nu ska vi se här. Här har jag 120 FPS. Bortåt här har jag 120 FPS. Uppåt har vi 120. Här är 58, 60. Så jag tror att de här är väldigt jobbiga för servern. Och jag vet att i nästa uppdatering så kommer i alla fall de här försvinna. Som är mechanical user. De där. Och de där kan vi ju få i samma system här egentligen. Bara att vi skickar in alla som är de här common skickar vi in i systemet. Och sen kan vi crafta de här istället om vi så vill. Och jag tror det är så vi kommer göra istället framåt. Så vad vi ska göra det är att jag ska plocka bort de här. Så där. Och har vi ingenting. Så. Nu ska vi se. Har vi någon där? Så ja. Tackar. Nu ska vi se. Kan vi ta allihopa? Vein. Oh, den tog kobblen med. Den tog kobblen med. Så jag har gjort en liten sån här maskin. som liksom skickar in allting i via Ender Chest istället. Och det kan vi göra med de här. Jag ska visa dem också. Jag har gjort jättemycket off-cam nu sen förra avsnittet. Och vi ska ut på ett äventyr då. Vi ska ut på äventyr. Och jag ska visa vad vi ska göra. Så, då är den här borta. Vilket är rätt skönt för den... Vi ska se om vi fick bättre FPS
När vi ändå sa nu. Ah, 120. Så de där, akta er för de där craftingarna. Men vi har en sån här. Den här går direkt in i vårt system. Med den här påsen. Så där ser ni dem. Sen har jag en kista till här som är en annan endpouch. Där i har jag mina verktyg. Jag har inte hunnit fixa den. Men innan vi drar igång, glöm inte att trycka en tumme upp efter filmen om ni gillar den. Men glöm inte att kika in Discorden. Vi ska göra en grej nu som har med Discorden att göra. Så vi skulle kunna göra så. Ugnen där. Den går så sjukt fort där. Så det är helt vrickat. Vi ska ha 4 stycken tror jag räcker, va? Nej, vi behöver ha mer. Får vi XP för detta också? 46 har vi nu. Jo, vi får lite XP. Det här är ju jättehäftigt egentligen, för någon skrev att jag skulle ha ett cool nugget med, och den drar liksom knappt någon cool nugget, vilket är fruktansvärt nice. Så där. Då ska vi se. Vi ska göra så och så och så och så. Boom. Där. Då har vi, oh, det där räcker ju. Sen tror jag att vi kan göra så här med. Boom. Så får vi dem. Boom. De där räcker. Nu ska ni se på en annan hastighet. För vi har här uppe. Har vi den som, wow, som den här resonant. Jag tror vi skulle kunna placera den här nere istället. Jag tror vi kan placera den här. Den är lite bättre här. För det är här nere vi är med allting. Nej, vad är den heter? Extra utilities är det, va? Och det är en sån resonator. Block of coal. Vad saknar vi för någonting? Block of coal. Resonator. Har vi inte resonatorn här? Resonator, den dog. Den försvann. Resonator. Då ska vi göra så. Där. Call in där. Nu har vi dig där. Tack. Och kemisk power resonator. Jag har redan gjort det. Jag får uppdatering efter de här. Men nu ska vi se. Vi ska in med speed upgrades. Sen ska vi in med dem. Där ja. 168 GP power i de här. Bra. Så det ska vi göra också. Jag har utökat den här lite grann. Så nu planterar jag quartz. Massor med quartz. Massor med infernium, essence och draconium seeds. Och det är lite för att vi ska få upp produktionen. Här har jag satt upp en liten sån här som har kokat upp lite de här till oss. Lite printed, lite printed basic processor, lite advanced processors och de här improved. Vi behöver ha lite mer gold. Har vi mer gold? Vi tar 2 stycken till. Smacka in dem där. Så åker de in i den här och så gör den guld av dem. Men som ni ser där borta, bit där bortåt, 2000 blått, dit ska vi om en stund. Vi har hittat någonting där borta. Jag vet inte vad det är för någonting. Och det precis det vi ska kika in. Så där, jag tror att vi behöver göra såna här nämligen. I och med att nu vi har så mycket GP power, så behöver vi ha 3 stycken 47, vi behöver 150 stycken. Så vi behöver ha en sån stack till då ju. Stone brick där. Så och vi gör dem utanför så vi inte gör allting till såna där. Frågan är att vi skulle göra en resonator till, för det kan vi göra faktiskt. Där. Så där. Och så gör vi så och så klickar vi in de där. De är klara. Nu kan vi faktiskt de här. Det tar så sjukt lång tid annars. Där. Vi kan göra några i alla fall. Några screens. Screen. Där. Hur många får vi? 6 stycken bara. 27.
Där. Släng in dig. Där. 48. Men det, 48 räcker inte det. 7 gånger 7 är 42. Det där räcker. Ah! Ja, ja. För vad vi nu ska göra, det vi ska ha, stone. Kan vi använda, jag skulle vilja använda wood. Dom. Så 64 gånger 64. Vi tar så. Där borde räcka. Vad jag vill göra? Jag vill göra ett framtida projekt. Vi ska börja med det här. Här ute, den här gör ju ingenting. Så den här ska vi plocka bort. Så här. Placera upp dem här. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Blir den bra där, tror jag. Vi kommer komma ut här. Där kommer bli skitbra. Den här kommer bli skitbra. 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Där. Upp här. På min Discord, ni vet den där, där massor med folk är, som är från mitt community, där man kan spela med andra, man kan prata med andra och massor med såna här saker. Det har trillat in lite fanarts på den här. Och jag vill slå ett slag för fanarten. För det är också ett sätt som vi kan, ska man säga, ha ett gemensamt community. Så har ni en teckning när ni ritar på mig eller när jag spelar eller whatever liksom, upp med den på Discorden. Och är den riktigt, riktigt bra, oj, vi saknar en. 7 gånger 7 är 49 ju. 7 gånger 7 är 49, 7 gånger 6 är 42 nämligen däremot. Så vi behöver ha en skärm till. Så det var tur vi kokade upp några sådana här till då ju. Då ska vi se. Screen. Där. Boom. Så. Och så kastar vi in det. Så. Där. Så då vill jag slå slag för fanarten som jag sa. Så. Upp med dem på Discorden i rummet fanarts. Vilket innebär att då kommer ni att kunna rita. Eller ni ritar ju. Men är den riktigt bra, så kan det bli så att jag använder de här bilderna i mina videos. Och då kommer jag i framtiden att bygga något slags Hall of Fame-rum där jag kommer publicera fanarts. Och just den här fanarten är från Duvan, eller jag vet inte hur det uttalas. Men om vi klistrar in den där som jag har laddat upp här nu, boom, så kommer, vi ska se, åka bort. Kolla, kolla är ni. Den här har Duvan gjort 28/4/2017. Och det där är nog bland de snyggaste teckningarna på mig, eller målningarna som har gjorts ever. Den är så sjukt, sjukt lik. Så jag vill slå ett slag för fanarten. Upp med den på Discord, så kommer det bli skitbra. Den, fantastiskt bra gjort. Mm. Så, vi ska på äventyr. Ett litet enkelt äventyr. Så jag ska lägga av mig lite grejer. Den där kanske vi behöver ha med oss. Jump. Den kan vi ha med oss. Den kan vi ha med oss. Dum, dum, dum. Tar vi bort med så. Där, så. Quartz. Vi har 520 sådana här quartz. Och då kan jag göra så här. Och boink. Så har jag en stack quartz till. Så jag kan mina allt. Och det är tack vare den där. Har vi glömt någonting? Jag vet vad vi glömde förra avsnittet med. Loot case. Nej. Case, den öppnade vi. Eller glömde vi öppna. Så vi tar den medan vi stickar nu. Så det är en pilbåge. Arrow. Vi tar lite arrows också. Den här är en uncommon. Draw speed 1,5. Är det bra kanske? Vi ser. Ja, helt hyfsat. Helt hyfsat. Så,
Jag har även gjort en sån här. Kolla nu, kolla. Boof. Är så snyggt. Så här har jag trä som vi ska ha till ladan längre fram. Men om vi nu drar bort åt det här snabbt. Det går ganska fort att åka bort här. Så när jag var ute och flög, jag var och letade efter cucumbers istället. Och vet inte vem cucumber är, så det är en ny kille på servern. Han är även admin för min Discord. Men han bor bortåt här. Så jag körde runt och letade och så såg jag en grej, eller en grej, vilket ledde mig till en annan grej också. Ni ska få se. Kolla här nu. Det här är sjukt coolt. Kolla här. Kolla! Ser ni eller? Jag har ingen som helst aning vad detta är för någonting. Men det är ingenting som vi har byggt i alla fall. Utan det här måste vara någon som någon slags dungeon eller något slags vad heter det? Som de har byggt. Eller sån precis som en som ett slott som kan spånas in. Så har den här spånat in också. Ja, som wow! Och här kan man kan gå upp i de här. Nu kan vi flyga i för sig. Där har vi en liten bam! Och bam! Det är inte ofta jag skjuter pilar. Men när jag väl gör det så skjuter jag grymma pilar. Där. Bam! Och bam! Det kan jag ta med svärdet sen. Men inte dig. Så. Där. Och ner. Bam! Så. Lootbag. Frågan är om det är... Är det mobspår? Nej, du är bara där nere. Frågan om det är någonting här under. För jag grävde lite grann runt omkring. Bland annat på det här stället här borta för att se om det kan vara någonting. Men det ser ju ut som det är någon steampunk-grej. Men här grävde jag ner mig i alla fall. Och då hittade jag det här. Vi ska se. Vi gör så. Här. Jag hade night vision på mig. Och så såg jag där borta. Ser ni sten där? Wow! Hallå där! Hallå där! Du har någonting med ögonen där. Precis där ja. Så då såg jag där borta. Det är stone bricks av något slag. Neråt. Wow! Kolla på det. Åh, jag dör inte. Sluta kasta på mig. Vem? Där, dö. Åt Tengil. Så, diamonds. Tackar. Så, tar vi dem. Men här nere så var det bara, det var liksom en återvändsgränd. Lite guld. Bara lite. Tin behöver vi ha däremot. Men just den här som var här borta, det var den som lockade mest. Så. Där. Aj. Här ska vi se. Det är... Någonting är du här i alla fall. Oh. Det där. Det är ju någonting här inne i alla fall. Oh, jag är så taggad. Jag måste äta först. Så. Hallå där. Så. Oh, kista. Oh, det här är så coolt. Det är en vanlig kista med. Oh, can eat poison food. Gives you pork chop. Peaceful. Åh, den gillar morötter. Den här är skitbra ju. Den är skitbra. Oh yeah baby. Där så. Den var. Men det här innebär ju att det finns massor med såna här dungeons runt om i världen då ju. Oh. Ah, I like it. Så om vi tar och gräver oss upp. För jag tror inte vi ska vara så jättelångt.
Från ytan. Det låter någonting här. Vi tar alkohol. Så. Där. Där. Den är häråt. Och kollar vi på kartan så är det tre stycken. Så det är någon grotta någonstans. Det måste ju kolla in också. Mer! Det är en dungeon till här. Kan vi gräva oss runt den här på något sätt, eller? Det är en dungeon till! Oh, här. Här ska vi se. Vad har vi här inne då? Vad är detta? Vad är detta? Oh, creeper. Där. Och bam. Det är så mycket skit där inne. Nej. Där. De dödar varandra. Och jag trodde det var en creeper. Shit, pomfrit. Men här inne, vi måste ju kolla vad det är här för någonting. Det spånas, det spånar grejer här inne. Där. Och bam. Där dog du. Oh, han hade en enchantat svärd. Oh! Jäklar vad pilbågar där. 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 Det är ju precis som de spånas in någonstans ju. Där. Det är någonting där uppe. Oh, oh. Kom hit då. Kom hit då. Kom hit då. Oh, nu springer han tillbaka. Han pallar inte mer. Han pallar inte mer. Vi går in. Vi går in. Vi går in. Där. Så. Där. Wow. Wow. Där. Kom igen. Där. Så. Tänd upp. Oh. Jag tror inte det är någon spånelse utan det är bara för att det inte är upplyst. Jag tror det. Så. Där. Vad är detta för ställe? Det är något kors. Det är någon dungeon av någon slag här. Det här måste vi kolla in längre fram. Det här var ju mer än vad jag hade räknat med. Så, där. Sätt en torch där med. Och en där också. Så. Holy smoke. Oh. Vi behöver inte göra så. Vi kan faktiskt göra så här. Jinxy-poo. Så. Och sen lägger vi oss och sover. Där. Booja. Och så kommer vi inte ut ur sängen. Kick the jinx. Så, då är vi på sövern igen. När det händer så får man kicka ut sig. Men i alla fall. Nu ska vi se här. Nu ska vi se om den laggar. Det gör den inte. Men hörni, vilket jäkla avsnitt det blev idag. Gillar ni avsnitt idag? Oh, jag trodde det var en creeper. Gillar ni avsnitt idag så tryck gärna tumme upp. Glöm heller att kommentera och prenumerera. Och kika in Discorden om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hejdå!